Här sitter vi just nu framför en ritning ur en samling på 2,5 miljoner ritningar. Och det här är Ivar Tengboms ritningar över Konserthuset. Men det här är inte bara en ritning, utan det är också en kvarleva från en beslutsprocess. Det här tycker jag är ett jättebra exempel på när beslut är viktiga. När man väljer att placera Konserthuset på det här sättet med fronten mot Hötorget. Och när man gjorde det så förändrar man egentligen stadsutvecklingen under lång tid. Det finns ju de husen som har stått på den här platsen före Konserthuset. Konserthuset finns ju idag, men vad som har legat där innan är väldigt svårt att se på den platsen, och det är ju någonting som den här ritningssamlingen kan hjälpa oss med. Och det är ju det som är så fantastiskt med den här samlingen, det är att den innehåller alla byggnader som har byggts i Stockholm. Och det är inte bara de utvalda byggnaderna, utan det är ju även de små alldagliga, vardagliga. Så att när vi ska inte bara rekonstruera en plats, utan när vi ska utveckla en plats idag i stadsplaneringen, då kan vi också förstå vad som har funnits här förut. Mm. Och inte bara hur man drömde om att det skulle vara, utan hur det faktiskt har varit. Ja, det började ju någon gång. Och det började ju med att man i alla tider har varit tvungen att söka tillstånd för att få bygga. Men framförallt så hänger det ihop med en företrädare till Carolina som heter Johan Ebrard Karlberg, som var stadsarkitekt under en stor del av 1700-talet och som bestämde att man måste lämna in en kopia på den ritningen som visar vad man vill bygga för någonting. Och någonting som är gemensamt för alla de här världsminnena är att de på något sätt berättar en historia som är viktig för mänskligheten som helhet. Mm. Och här ingår då de här ritningarna. Och det gör de för att de berättar en historia som inte bara handlar om Stockholm, utan att de också handlar om andra liknande städer, om du vill. För genom de här ritningarna så kan vi då skildra hur en stad som Stockholm förändras under ungefär 300 år. Mm. Och det är en historia som handlar om industrialisering, modernisering, demokratisering. Mm. Och nu har vi flyttat oss lite här till en annan plats i Stockholm, där man kan se det här på ett sätt lite grann. Det här är ritningar som visar, alltså det här är en sjöbod som byggs vid det som är Norr Mälarstrand idag. Som sen bara 40 år senare blir en fabrik som Gustave de Laval låter uppföra. Så småningom så blir det en cykelfabrik där. Som också då lite illustrerar liksom den här förändrade utvecklingen av det svenska samhället, moderniteten. Den här cykelfabriken, den brinner ju också vid ett tillfälle, vilket är ett exempel på när stan förändras utan att någon har tagit ett beslut om det. Fabriker kanske är mer brandfarliga än andra, och man vill inte ha dem. När stan växer så vill man inte ha fabrikerna så nära innerstan, och det här blir ju innerstad. Och fabrikerna flyttar ut och man gör om, man fyller ut, man gör en fin strandgata, Norr Mälarstrand. Och sen bygger man bostäder här. Vi har ju oerhört mycket som påminner om den tiden just nu när vi ska expandera Stockholm och bygga väldigt mycket bostäder igen. Men vi har också stora skillnader. Vi brukar prata om paradigmskifte faktiskt. För att som man planerade på den tiden så kan vi inte, det är ingen möjlighet för oss att planera på det viset. Utan idag måste vi ha en dialog mellan medborgare och myndighet. Och nu går vi vidare mot framtiden. Historien tar ju aldrig slut, den fortsätter. Och precis idag, eller i dagarna i år, så har man lanserat en ny arkitekturstrategi för Stockholm som heter Arkitektur Stockholm. Mm. Och då kan man ställa den i relation till världsminnet Stockholm. Mm. Hur ser du på det? Ja, alltså det är jätteroligt att du tar upp det. För att världsminnet och Arkitektur Stockholm, vår nya strategi för hur vi ska bygga Stockholm, de hänger väldigt tätt ihop. Och när vi ska utveckla nya stadsbyggnadsområden så tittar vi naturligtvis på vad som har varit innan.